Oj! Va? Va? Oj, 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 hej! Hallå där! Åh gud vad jag väntar! Du har det, är det Annette? Där, du drar så bara och så får du... Åh herregud! Oj! Oj! Va? Va? Oj, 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 oj! Vad står det? Ja, miljon. Va? Vad står det? Det trodde jag inte. Va? Det trodde jag inte. Ja, jag har varit med om att vinna en miljon.